Hej allihopa! Hej YouTube-tittare! Det här är Abbe eller Albert. Jag ska visa er, alltså presentera er mina katter och min hund. Det här är Tussan, hon är kattmamman till Heva. Pelle, han där borta. Och så han där är ju Sotis. Han är en av Tussans bröder. Men Sigge brukar vara här, men i han är ju sånt här svart katt med vita tassar. Och så men Sigge är ju inte här just nu, men Bosse är här i brand. Det är ju han med svart nos. De är ju fina, eller hur? Nu ska jag visa er min hund Astrid. Det här är Astrid. Hej Astrid! Hej Astrid! Hej Astrid! Det här är Sigge. Hej Sigge. Hej Sigge. Hej Sigge. Han gillar inte att bli filmad och klappa honom samtidigt i ekot. Nu blir han klappat. Så, oj hoppsan, förlåt Sotis, det var inte meningen. Förlåt Sotis. En olycka hände. Men hur som helst. Anledningen varför vill jag visa er mina katter och min hund. Det är ju att jag känner mig ensam ibland. Och de enda djur som tröstar mig, det är ju Elva, min hund och mina katter. Det känns ibland som att de är mer pålitliga än människor, och jag skojar inte. Men ärligt talat, jag gjorde många fel av misstag och så. Jag gjorde många onödiga fel på sociala medier, även här på YouTube. Och även att det är en sak som gör mig jobbigt, det är ju att
att det är många människor, alltså som bor ungefär nära mig. De ser mig ut som att jag stirrar, fast jag menar inte att stirra egentligen. Det är därför jag tänker visa er mina katter och min hund. Och det är också att det är nästan ingen tjej som tycker om mig romantisk. Men såklart, hon är var tusen, alltså är en av katterna. Hon är ju bara sällskapssjuk, eftersom ni vet vad jag menar, men för min del, jag ser katte och hundar, fast jag tycker att jag känner mig mer trygg med katter än hundar, för att hundar kan ju vara ganska jobbiga när de är långa, men korta hundar kan nog funka, men jag tycker det är lugnare med katter som är mysiga och som klappar dem och så spinner dem. Och så har de märkla jammandet, lätandet också. Så förresten, Sigge och Bosse är ju också två av tusens bröder faktiskt också. Men ja, det är att tack för att jag visar er mina katter och min hund som är ju faktiskt mina vänner här, för de också trösta. Du vet att katter eller hundar kan trösta en människa om man känner sig ledsna, och det gör de ibland, men för min del, det hjälper inte helt mycket egentligen, men de gör det. Och jag är tacksam för helva mina katter och min hund, fast mest mina katter. Jag tycker speciellt mest om katter än hundar egentligen, men jag tycker om som är. Ja, jag tycker bäst om katter än hundar egentligen, men i början tyckte jag att båda katter och hundar är ju mysiga, men det gör ju lite fortfarande, fast stora hundar som är hoppig, då är nog jobbig. Så det är ju att tack för att ni tittar och hej då!